sitter jag. Nej, vi litar på dem. Ja, här blir det. Vi har nog stött den här nu. Vi har stött den nu, tror jag. Ja, de är ju still med henne. Ja, ja. Duktiga ni var nu! Bra! Bra! Bra killar! Bra! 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 Bra Enzo! Fy fan vad gött!
Han ligger. Ligger han? Jag tyckte hunden blev hund. Tar du det? Han ligger ihop, tänker jag. Han blir större för andra. Ja. Ja, roligt. Ja, det var ju bra. Det var ju som du sa också. Proffset är ju läsare så att det skulle borta. Släppa. Jag kan ta Arax. Bra killar. Bra killar. Försiktigt. Bra lillebror. Sluta Arax. Han är död.